Varje höst är det muntliga nationella i matematik för de som går i nian. I den här delen testas din muntliga förmåga. Det är för att din lärare ska se hur väl du kan diskutera och resonera i och om ämnet. I den muntliga delen i matematik kommer du få resonera kring några uppgifter. Tänk på att du har tillfälle att visa vad du kan, både när du presenterar dina svar, men också när ni tillsammans i grupp diskuterar uppgifterna. Här kommer en övning och några tips för hur du ska känna dig säkrare inför provet. Samla några i din närhet. Välj ut ett par uppgifter i din mattebok där ni i en uppgift i taget öva på att muntligt resonera kring svaren. Försök använda rätt matematiska termer. Det viktigaste är inte att komma fram till rätt svar, utan att läraren säger att du kan resonera och förmedla hur du tänkt. Tips! Din lärare kommer att lyssna på hur väl du använder matematiska begrepp. Det kan därför vara bra att repetera vanliga mattebegrepp innan provet. Som de här till exempel. Det är också bra att öva på att fylla i andras resonemang och på att ställa följdfrågor. Du kan även träna på att tolka, muntligt presentera och jämföra grafer. Att tänka på. Lyssna noga på instruktionerna och delta aktivt i diskussionen. Det kan kännas nervöst att prata inför andra, men du är inte ensam. Alla i din klass gör det här för första gången. Tänk på att lyssna och visa respekt för andras åsikter. Det är också viktigt att äta och sova ordentligt innan så du har energi på provet. På Skolverkets hemsida finns exempel på muntliga nationella prov som kan vara bra att kolla igenom. Lycka till!